i detta nu. Ja, där har vi knappen och det är en bra start på Kari Engman och Linnea Johansson. Insidan då. Johansson, men han kommer inte förbi. Nej, Kari Engman är det som går upp i ledningen för Kari Stenkan. Flyttar ut lite grann, kommer Jim Jansson för Hedlunds utmanare och Team Svanskog upp i täten. Ja, Team Svanskog och Hedlunds utmanare som var först in i semifinalen. Han samlat ihop mest poäng och där är Filip Reuter förbi också. Filip Reuter upp på andra platsen. Häggman på en tredje. Jill Eriksson på en fjärde. Linnea Johansson på en femte. Och Pauline Norran på en sjätte. Och tyvärr för Kari Häggman så planterar han i sandfållan. Ja, tråkigt för Kari med bubblan där. Ja, inte hållt på den skap. En hård fight i täten nu, det är två bilar det handlar om och det går fort, det vill jag lova. Ja, och är det som så att Jim och Filip håller detta nu och får 17 poäng, då är de först in i A-finalen. Det är ingen som kan ta sig förbi dem då. Fortfarande då, Jim Jansson, Filip Reuter på andra och det ser onekligen väldigt bra ut just nu. Johansson. Har en enlig damfight här, Karos knäktar då. Som just nu ligger på en total. Ja, först utanför final faktiskt är det Karos knäktar det. Så de behöver poäng för att kunna ta sig till den där D-finalen. Kari Häggman väljer och svänger åt sidan. Samtidigt vi gratulerar till A-finalplatsen och först in i A-finalen. Team Svanskog, Hedlunds utmanare. Sen har vi då Karo Knäktar och Jill Eriksson. Hon får tredjeplatsen med sig. Vi har Team Swingers, Linnea Johansson och Pauline Norrhamn på...